Kaos på Mallorca efter Wings flygstrul med förseningar. Omkring 350 resenärer har suttit fast sedan igår kväll. Vi har med oss Wings kommunikatör Charlotte Hallenkreutz. Charlotte, vad beror det här på? Ja, ursprunget är ett flyg som skulle lyfta från Bergen och som fick något fel på flyget, varav man måste beställa en reservdel till Bergen i Norge. Och det var det flyget som sen skulle flyga hem de här resenärerna från Mallorca till Arlanda. Så tyvärr så hade vi inget flyg som kunde ersätta det under gårdagskvällen. Så att, därför är man fortsatt kvar på Arlanda. Eller på Mallorca. Och mina kollegor har jobbat för fullt med att försöka hitta då ersättningsflyg för dem hem så snart som möjligt. Och vad är den senaste informationen som ni kan ge era resenärer? Vi kommer att förhoppningsvis kunna ha ett positivt besked lite senare här under eftermiddagen för de här resenärerna. Så att vi hoppas att vi ska kunna få hem dem så snabbt som möjligt. Är det acceptabelt att småbarnsfamiljer och äldre som resenärer berättat om för Aftonbladet tvingas ordna provisoriska sovplatser? Du menar att man är kvar på flygplatsen över natten? Nej, det tycker vi inte såklart. Det är ju inte en bra lösning för någon. Och nu är det så att vi befinner oss mitt i högsäsong och det är väldigt svårt att få tag på rum och boende under den här tiden. Och man lyckades tyvärr inte lösa det under natten här. Så att det är ju väldigt beklagligt att vissa fick vara kvar på flygplatsen under natten. Då man betalar ett högt pris för sommarens semester, kanske med hela familjen, är det inte ett baskrav att kunna garanteras hotellrum och någon sorts basgaranti om resebolaget har förseningar? Ja, det är ju vårt ansvar att se till att man har boende vid långa förseningar. Men just nu är det en extrem situation helt enkelt, så det gick inte att lösa under natten. Och det är för alla resenärer. Vissa hade rum, men inte alla. Så att, det är ju naturligtvis otroligt beklagligt. Så vad ska ni göra för att styra upp situationen i sin helhet? Ja, vi jobbar ju intensivt med de här sakerna hela tiden. Och normalt sett så brukar vi kunna ordna boende för de allra flesta, men just nu så gjorde vi inte det. Och det är vi jätteledsna för. För det är naturligtvis inte alls en rolig avslutning på semestern att det var kvar på flygplatsen när man tog väg hem. Men du var inne på det tidigare, senare under eftermiddagen gällande besked. Finns det något tydligare information kring det? Nej, jag kan inte ge något besked så här ännu, utan vi har sagt till våra resenärer att vi kommer lämna besked klockan 2. Så får vi se om vi har något positivt att ge dem då, mer närmare besked. Vi lämnar besked när vi har allting bekräftat och så fullt ut kring flyg och eventuella avgångstid och sådär. Tack för det, Charlotte Hallenkreutz, Wings kommunikatör. Vill du läsa mer om detta, då gör du det på vår sajt aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.